Jag ber om ursäkt att det är lite mörkt hörni, men det är inte så konstigt. Jag är på väg ner i underjorden. Längre än jag någonsin har varit tidigare. Det här är Kiruna-gruvan. Och det sägs att det finns runt 50 mil väg här nere. Och lägsta punkten ligger på runt 1200 meter. Någonstans här nere ska jag träffa en kille som kan berätta hur det är att jobba här. Och det tar en stund att åka ner, så under tiden så får ni titta på Stina och nyheterna om sporten. Så ses vi igen klockan 20 minuter i 11. Verkar uppta mer och mer av vår tid tycker jag. Det etableras fler och fler krogar, det snackas väldigt mycket om mat. Jag tycker framförallt karlar har en benägenhet att skryta med hur fantastiskt duktiga kockar de är. De kan allt om olika slags olivoljor, de kan tala med ett besök på saluhallen som en orgie i vällust. Jag har träffat Michel Montignac, en fransman som har kommit på en ny revolutionerande bantningsmetod som går ut på att ju mer du äter av godare saker, ju smalare blir du. Dessutom är Peter Harrison här. Han kan åka ända till Belgien för att köpa blåbärsvinäger, vet jag. Kerstin Hallert kommer hit. Hon åker en gång i månaden till Paris för att smaka av den senaste chokladen. Mauro Scocco, Jennifer Brown kommer också. Och så har jag besökt Catherine Harrison, en amerikansk författarinna som har skrivit en bok om sitt 5 år långa förhållande med sin biologiska far. Jag var och såg Det susar i säven på Stadsteatern alldeles nyligen och det var en helt makalös föreställning. Vacker och rolig, och där spelar Peter Harrison Padda. Ja, du Padda, självgod, välkommen hit. Tack. Självgod och lite galen igen. Ja. Han är allt vad man drömmer om att vara. Ja, precis. Har du lärt dig något? Jag tänkte just fråga det. Har du liksom lyckats? Nej, men det är ju tur att man får göra den här. För då kanske man är lite snällare privat. Så här. Tror du att det är det? Ja, det tror jag. Jag bad dig komma hit som Padda därför att du sjunger så fantastiskt bra. Men ja, Paddan är i karantän. Han får inte gå utanför teaterns väggar. För att? Nej, jag tycker det. För att jag säger så. Okej. Okay. Du är ju så otroligt framgångsrik nu. Jag vet inte om man kan bli mer framgångsrik egentligen just nu. Du gör succé på Stadsteatern. Ja. Du gör supersuccé som programledare på TV. Du ska vara med i adventskalendern. Ja. Du kommer i Lilla Jönssonligan. Vad har jag glömt? Nej, jag vet inte. Det var så mycket nu så jag kommer inte ihåg allting. Det är sånt som vi har gjort. Vi har gjort På spåret lite sånt där också. Ja, just det. Det vann du också. Ja. Vad beror det på? Det är ju den där ketchup-effekten, alltså. Det är ju sant, va? Börjar det gå bra så vill ju alla att man ska jobba med dem. Var du tvungen att bli skådespelare? Ja, mer eller mindre. Varför Nej, men det var jag själv som tvingade mig. Mm. Jag med att min far var skådespelare och... John Harrison. John, ja. Mycket. Sen skildes pappa och mamma när jag var 5 år och han försvann ur mitt liv så till fysiskt. Mm. Jag fick brev och sånt där och vi pratade, men... Ni träffades inte? Nej, inte på, det var 10 år, det var väldigt sporadiskt om jag säger så. Mm. Hur kommer det sig? Jag vet, han hade ju sin karriär då att tänka på. Och försvann, nyskild, han hittade en ny kvinna att leva ihop med. Då fanns det väl inte så mycket tid för mig. Det måste ha varit tråkigt för dig. Ja, jag ska inte säga att jag ångrar någonting eller sitter och är bitter, för att vi har tagit igen det där ganska friskt efteråt. Du kanske inte kan ångra, men han kanske ska kunna ångra. Ja, då får du fråga honom. Ja. Jo, men vi har det ganska bra numera när vi ses. Vilket inte är så ofta som vi vill egentligen nu heller. För nu kan du, men nu bor vi ju nära varandra. Ja. Ja. Men nu är det du som jobbar igen. Vi gjorde det, ja. Ja, nu är jag som jobbar jämt och han är kan. Ja. Men du har gjort väldigt mycket på privatteatrar och revyer och sånt. Men det var också en period när du var arbetslös. Ja, den arbetslösperioden är lite överdriven. Va? Det var en kort period. Det var en ytterst kort period, eller flera korta perioder. Och det är inte så ovanligt när man är frilans. Mm. Vad gjorde du då? Stämplar man då? Ja, eller? Det gör man ju. Mm. Och jag minns första gången jag stämplade. Det var oerhört genant.
Men det lärde man sig snart att, vad är det för larv? Det är ju en rättighet man har. Du var igenkänd också då? Ja, så visst. Jag hade ju gjort lite på tv. Inte så lite. Jag hade gjort Kvartett som sprängdes och Hedbyborna hade gått också. Så att det var ju ganska... Och det, då var det lite... Man var liksom kändis och inte hade jobb, va? Men det är sant i alla fall att du satt på stadsbiblioteket och läste och att du var liksom hemmaman och städade. Ja, det gjorde jag. Jag satt och läste mycket och tog hand om barna, för min fru hade ju jobb som tur var. Hon dansade väldigt mycket då. Men jo då, men biblioteken och jag, vi har ett väldigt gott förhållande, om jag så jobbar eller inte. Vad gör du där då? Jag bara går in och doftar ibland bara. Bara för att känna alla böcker, det luktar så gott. Jag lånar mycket böcker, men jag brukar inte sitta där. Nej, jag sitter där ibland, för det, jag skriver mycket bra där. Man får någon slags arbetsro. För det sitter alltid folk bredvid och skriver och jobbar. Då drabbas man av deras iver där på något sätt. Är det så att du känner personalen? Och har Ja, jag gjorde det då i alla fall. Nu har jag flyttat ifrån, så nu börjar jag bli mera kompis med dem i då Stenungsunds bibliotek och Göteborg, för jag bor där nere nu. Va? Ja. Där är du väl aldrig? Nej. Men snart så. Men du bor där? Ja, jag bor där. Jaha, och din fru bor där? Ja. Så att vi ses ibland på färjan. Ja, jag men förstår att inte kan dig så mycket mer. Nej, så vi brukar se att hon ska till Stockholm och göra något och jag kommer härifrån. Mm. Så hej, puss, och så går färjan och jag åker hem till ön då. Jaha. Hon åker upp till Stockholm eller tvärtom. Och när ni är på semester, då är hon i Paris och du i London. Ja, det är också vi mycket knepiga. Vi var ju i Belgien ett tag som kompromiss. Men äktenskapet har varit väldigt länge. Ja, vi får ju vår start, så det kanske är bra tips. Ja. Så det är nog inte så dumt. Jaha, men ja, Belgien, ja. Mm. Just det, du är en vällusting har jag förstått. Ja, med stor förtjusning, ja. Ja, Belgien har man inte så positiva saker. Ja, men Belgien är alltså ett av matens mecka. Mm, det är det. Ja, oj, oj, oj. Men sen, jag menar, man har oftast Belgien så ser man åker tåg. Mm. Man puttrar förbi Namur. Och det är ståldistriktet och koldistriktet. Man ser bara fula fabriker. Mm. Men åka ut till kusten och lite sånt där. Vi bodde ett tag i Blankenberge. Mm. Som ligger vid kusten, en badort där. Och det är fullständigt ljuvligt. Och där badade du i kolsyrat vatten? Nej, det gör man i spa. Ja, det är spa. Ja, men dock, ja, berätta om dock spa. Belgien. Ja, spa är ju alla såna här badorters, eller vad ska jag säga, kurorters moder. Mm. Jag samlar på sådana numera. Mm. Och dit åker man och sen tittar de på en och tänker, oj, vad, här finns det mycket att göra. Mm, vad gör så föreslår de allt. Jag säger, ge mig allt. Och så klär de av en och tar på en morgonrock och ett par tofflor. Så hasar man omkring där ett par dagar. Och blir masserad och badad och knådad och försökt att injagas i någon sån här motionslokal. Men då sa jag nej. Jaså? Ja, då gick jag omedelbart och la mig. Jag hade hittat ett sovrum istället som låg bredvid. Vadå, så du bara tar emot det som du liksom kan ta emot, ja, passivt? Ja, passivt. De ska knåda mig och ta hand om mig. Ja. Ja, det och så är man så trött när man kommer därifrån, så man måste vila i två dagar efteråt. Men det är mycket njutningsfullt. Ja. Känner du till den här Michel Montignac? Nej, nej. Vad bra att du inte gör det, för då ska jag berätta det om det. Det ska bli intressant. Okay. Ja. Jo, Michel Montignac, det är en mycket smart fransman. Han har nämligen kommit på en alldeles ny bantningsmetod. 5 miljoner fransmän har faktiskt åtminstone köpt boken. Jag vet inte om de följer det. Men hans idé är, alltså, glöm kalorier, glöm motion och framförallt banta inte. Utan det gäller att välja ut rätt sorts mat. God mat. Och den ska inte innehålla druvsocker, därför att druvsocker stimulerar insulinproduktionen och det är det som gör att fettet lagras. Men vissa saker, till exempel gåslever, råris, jordnötter, sallad och champagne kan man häva i sig hur mycket som helst. Då blir man nämligen, som Michel Montignac själv, smal och lycklig. Jag hälsade på honom på hans slott söder om Lyon i Frankrike. Någonting att älska och att hålla kär är allt jag begär. Varför ska man gräva efter guld och sträva? Det här ska man bli smal, va?
Jag står här i Michel Montignacs kök i mitt i Frankrike söder om Rhône. Här är hans palats kan man säga. Och han ska nu lära oss att laga mat och äta gott. Inte för att jag behöver bli smalare, men det finns ju många andra som behöver bli det. Och han hävdar alltså att man kan äta den finaste representationsmiddagar, den godaste, härligaste maten, hur mycket som helst, och ändå ska man bli smal och lycklig. So you claim that you can eat as much as you want of the best food there is and still you can become slimmer. That's right, because this is based on one principle, which is the following. Contrary to what we've been told and to what most people think, we don't put on weight because we eat too much. I mean that quantity doesn't influence your weight. What's important is the quality of the food, which means that if you eat well, you can take advantage of the food, be happy because it tastes good, and also keep slim. The meal we're having today, the foie gras, yes. We're having, what was the main course? Yeah, magret de canard, which is the duck, the fat duck breast. The fat breast. Part of the duck. Yes. We're having chocolate mousse and chocolate mm-hmm. cake. And cheese. And cheese and mm-hmm. bread. But also one of my secrets is that I don't cook with fat, but I add the fat when it's cooked. Mm-hmm. It's not the fat in itself which is at stake. It's the nature of the fat when it's cooked. Mm-hmm. And we realize that even in eating certain fats, you can lose weight. Mm. But if this fat is cooked, or especially overcooked, normally when it's fried, then you can put on weight. But you yourself were a fatty, fat child. That's right. When, fat boy. When, I can't yes, imagine. When I was 8, I was really fat. But I must admit that I suffered so much because I was the only one in my school being fat. I suffered so much that I promised myself that I will work on the subject, and one day I will find the way to get rid of obesity. And how did you and start? It took me 35 years mm-hmm. to find the solution. Mm-hmm. When you look at what people are in a country like the States, where you have real obese, you have people who are real monsters. They are so, I met with people in the States, they were that big, unbelievable. And when I interviewed these people and asked them to tell me their story, they all said that they became obese when they started to follow permanently diet, and especially very low calorie diets. The less they eat, the more they put on weight. Can you believe it? It's good. Så gör ju just nu gelén till foie gras, sen eller vad heter? Och this is the chocolate cake that you are preparing. Yes. And you said it was important that it was at least 70% cocoa. Yes, because high percentage cocoa chocolate is first better taste real chocolate and has less sugar. Någonting att äta och någonting att dricka. You say you can drink 3 glasses of wine. Yes. Every day. It's good for you. This is good for you. Yeah, I think my recommendation would be 1 glass of wine after or at the end of the meal, because the combination of the food and the wine, you have the benefit of the components of the wine.
you have a kind of neutralization of alcohol. According to Michel Montignac, you are what you eat. Yeah, well, you know, I've never invented this formula, which I mention in my book. It's Hippocrates, who 5 centuries before Christ said, food is your best medicine. Okej, välkomna hit ni allihopa, Kerstin Hallert, Mauro Scocco och Jennifer Brown. Michel Montignac säger alltså att man är vad man äter, och då undrar jag, vad är du då, Jennifer? Jag äter ju allt möjligt då, om man ska gå in på det. Ja, men något sånt där favorit. Något favorit, jag älskar pasta. Pasta. Gräddiga pastasåser. Gräddiga pastasåser. Ja, det gillar jag. Okej, Mauro, italienare. Ja, vad ska jag säga? Jag äter ganska nyttigt. Jag är sån där som äter. Jag gillar att, jag tror att det är en del av så här livskvaliteten att äta bra. Så att jag brukar äta bra mat. Sen äter jag inget kött. Vad är bra mat då? Ja, alltså inte snabbmat och såna här färdiga frysgrejer, utan jag föredrar att göra det själv eller gå på någon krog där någon annan gör det. Men vegetarisk mat? Ja, mest fisk ibland. Och du då, Kerstin? Ja, jag gör det man inte ska göra enligt Montignac. Jag kombinerar fett och socker fel. Jag tror det är därför jag inte kan hålla mig riktigt. Mm. Men min favorit är ju choklad. Och det är inte minst Montignac som lett mig in på det. För det var genom honom som jag förstod att choklad är till ett husapotek. Mm. Det innehåller 800 ämnen. Man vet inte alltid vilket, men det är väldigt nyttigt. Det innehåller mycket mineraler. Mm. Och det innehåller det här uppiggande ämnet fenylethylamin som kroppen producerar under kärleksrus. Därför mår så bra av det. Mm. Ja, hela bordet är fullt här med kärleksrus. Jag kommer just från den sista chokladsalongen i Paris. Ha? Varsågod, här är det sista chokladmodet. Oh, Jesus. Jag vill vara här. Det här är alltså mycket mörk choklad. Ja, det här är allt inte mörk choklad. Nej, bara för att jag tog en ljus direkt. Men nu ska jag tala. Äter man allt det? Ja, det gör man. Man tittar på en chokladbit. Du ser att den är mörk och vacker i färgen. Och sen så luktar man lite på den. Och sen om det är en ofylld bit som de här så knäcker man den så hör att den är ganska färsk. Och sen sätter man aldrig tänderna i en chokladbit, Stina. Fy! Förlåt. Så du ska trycka upp det med tungan mot gommen. Nej, men här måste man liksom krasa sönder den lite så man känner vad som är inne och sen suga på den. Ja, kanske det. Sen så när det är riktigt fin choklad så känner du att det är ingen fetthinna efteråt, va? Mm. Vi i Sverige är fruktansvärda barbarer. Det har beslutats ovanför vårt huvud att det som kallas choklad och sås, den här geggan som man blir fet, finnig och förstoppad av, och som bara finns i de vanliga butikerna. Den negativa grundinställningen till svensk choklad kommer vi aldrig få någon fart på chokladindustrin. Den är redan alltför uppdriven. Alltså, varför startar du inte en chokladfabrik då, om du vet hur man gör? Nej, men jag tar in de här juvelerna som det här är frågan om. För att fransk choklad har ju sedan 20 år profilerat sig med den här mörka, mörka sorten. Den som är bra för det, som har lite socker. Men vad kostar den, herregud? Snälla, rara Stina, vad kostar ett modeplagg? Mm. Det kostar en hel del. Det här är gjort av konstnärer. Det här är ingen masstillverkning. Men varför ska man äta mörk choklad? Därför att du mår bra av det. Därför att du piggar upp dig. Istället för en kopp kaffe tar du en chokladbit. Den här innehåller lika... Det här innehåller lika mycket kalorier som ett äpple. Om du är vad du äter, vad äter du då? Då är jag en hummer. En hummer? Nej, jag är skaldjurroman. Ja. Faktiskt. Alla. Allt ifrån sjön, tycker jag. Mm. Är du sån här... Jag vet inte, din pappa är italienare. Mm. Är din mamma också det? Nej. Har ni sån här... För mig är Italien, det är just såna här stora bord och hela släkten och timme ut och timme in. Och oh, men ett det jäkla liv. Någonting. Den myten stämmer ju rätt mycket. Uh-huh. Det är ju så här, maten har mycket, tillmätt mycket större vikt än vad det gör här. Så att folk äter längre och det blir mer av någon sorts... samlingstid på dygnet när man äter och träffas. Och liksom. Sen om alla ibland, i och för sig, där har de alltid tv i köket nästan. Så det är ofta att de sitter och tjafsar över någonting som pågår på tv, någon fotbollsmatch eller någonting, samtidigt som det är. Men det är liksom någon sorts förvirrat sätt att umgås som är rätt trevligt ändå. Det låter väldigt trevligt, tycker jag. Ja. Men det är väldigt högljutt. Alltså, jag fattar aldrig riktigt hur man...
Blir det någon riktig kommunikation? Nej, men det är inte meningen heller. Det, tjafsandet har ju upphöjts till en umgängesform där. Mm. Så att, det är det som är grejen, så att säga. Man, det behöver inte vara så mycket mening alltid med det man säger. Men man munhuggs liksom, och det är ett sätt att umgås på. Talar du italienska? Mm. Men det gör ju inte något så här italienskt intryck på dig. Nej, jag är helt svensk i alla avseenden. Ja, de utom tycker det är väldigt... maten då? Ja, möjligtvis. Men de är väldigt så här, för ofta så slänger de ju ut någon sån här brandfackla då. Mm. Att, ja, ert fotbollslag, det är ju inte mycket. Det skulle jag ju slänga ut med kattskiten och så här. Mm. Ja, det är möjligt, säger man då. Då blir de så här, va? Vill han inte liksom... Man returnerar inte, det tycker de är väldigt tråkigt. Du är tråkig helt enkelt, svensk. Ja, men jag blir svensk temperamentet, det tror jag. Det är bra, tack. Du då, Jennifer, du är också blandning. Pappa från USA, va? Västindien. Ja, Trinidad. Har du sån matkultur? Ja, jag har fått väldigt mycket från pappa. Mycket kyckling, mycket curry, mycket grytor. Och han är också vegetarian och sådär, så att jag har också väldigt mycket det vegetariska köket hemma hos mig. Mycket kryddor och sånt. Kerstin, du påstår att vi kommer få en helt undernärd generation i Sverige. Det är så uselt utbud i snabbköpen. Hur många bor nära en saluhall? Det är ett fåtal. Mm. Och vi är så dominerade av den här stora monopolistiska livsmedelsindustrin. Mm. Så vi har ju ett uselt kulinariskt medvetande jämfört med övriga Europa. Mm. Du har ett enda slags smör som ska duga till allt. Mm. Ett enda slags socker. Ett ynkligt urval av mjölsorter. Barbari. Och det är en diskussion. Ja, i och med att jag är så ofta i Frankrike så ser jag att det här är bara vanliga människor, den nivå som de kan ha. Vi har 50-11 sorts videoapparater, men vi har tagit med fan inte ett anständigt smör. Mm. Och mejeriprodukterna ska vi inte snacka om. Har du försökt att banta någon gång, Jennifer? Nej. Du, Maro? Ja, just. Du gör det? Inte just nu. Men du har försökt att banta. Du har lyckats. Gats och ja, men sen har jag gått tillbaka kilo. Också. Ja. För det svåra är att hålla. Ja. Varför går men inte det då? Därför att då får jag leva på svältnivå resten av livet. Och det är det jag vägrar. Och jag kanske förstår det med att jag har svält mig. Jag vet inte det. Och du då, Peter? Har du försökt att banta? Ja, det har jag faktiskt gjort nu. För i och med att förra året jag fick... rasa ihop lite grann. Va? Blodtrycket gick upp och så där. Så jag tänkte jag måste ta bort några kilo. Och det gjorde jag. Mycket lätt. Jaså? Ja, det var inte alls svårt att ta bort 12 kilo. Det var oerhört enkelt. Jag kan gärna ta bort 12 till, tänker jag ibland. Ja. Men sen, samtidigt så är det ju där. Jag tror ju att det finns någon slags vikt. Där människan, där individen, där jag är nöjd. Va? Mm. Jag kommer aldrig att bli smal. Mina kamrater nu som man dyker upp lite polare så här från barndomen säger åh, jag minns hur smal du var i Norrköping. Så smal du var. Jag har aldrig varit smal, va? Men jag var mindre, ja. Men varför menar du att du, vadå, är det en trivselvikt du har nu? Ja, det kanske det är. Jag kan jobba, jag kan hoppa. Jag kan spela padda. Och det går ganska bra, va? Och utan att svimma när jag går upp för trapporna. Tycker du att folk är folk på dig sådär? För att, man tror ju att det inte är hälsosamt att ha jag tycker så folk mycket övervikt. Det är inte så att, men eftersom jag nu är någon slags offentlig person så blir det ännu värre, va? De får för sig att det är så lätt att gå fram och peta den där lille tjockisen i magen och säga hörde, du borde du banta lite grann. Och jag menar, jag vet precis hur jag ser ut. Det behöver de inte berätta för mig. Jag har också spegel hemma och det tar 10 år att säga att gud vad snygg du är. Och nu är jag äntligen vant med det. Så det kan inte ta bort. Det tycker jag låter som rätt bra metod. Men det tar 10 år alltså. Jennifer, jag tror att vi behöver lite musikalisk spis. Det är uppenbart. Ja. Varsågod. Tack. Without you,
När Catherine Harrisons senaste bok kom ut i USA i våras så väckte den minst sagt ett visst rabalder. Den handlar nämligen om hennes förhållande med sin biologiska pappa. Catherines föräldrar skildes när hon var väldigt liten bebis. Sen växte hon upp med mamman som dock var väldigt frånvarande både psykiskt och fysiskt. Och så småningom så lämnade hon Catherine till morföräldrarna. Både mamman och Catherine fantiserade väldigt mycket om den här frånvarande fadern som var en oerhört karismatisk sån här frikyrkopredikant, väldigt intelligent och med en väldigt stark personlighet. Catherine träffade honom bara en gång när hon var 5, en gång när hon var 10 och sen den sista ödesdigra gången när hon var 20 och pappan var drygt 40. My father's eyes, what is it about them? Their color is utterly familiar, the same as mine, the same as my mother's. But they burn like no other eyes I've ever seen before or since. Burn like a fire. I picked him up from the airport, and immediately there was this electric and frightening thing that happened in which we looked at one another and there was this shock of recognition that passed between the two of us with a great deal of anger and hunger and anguish and desire on both sides. And when we said goodbye, he kissed me, the title, from which the title of the book comes. But not like a father, not a kiss on the cheek. A sexual kiss, a very forceful kiss with his tongue. And I was shocked. I was stunned, really. I mean, in a way that is, that continues to be shocking. And an event that was so powerful that in many ways it divides my life. I mean, that I can think of my life up until the kiss and then think of the life that I had after the kiss, because the kiss changed everything. And after this, you couldn't stop thinking about him? No, I became completely consumed by him, obsessed. And you were traveling a lot with your father? We would meet and we would go on the road. We would meet at an airport, we would take a car, there wasn't any place for us to be, certainly not where he lived or where I lived. And then he brought you to his parents' house, first his father's house, yeah, and then his mother's house. To show his parents, yeah, who this daughter was, his first, yeah, child. We went there and we went to spend the night and it was very uncomfortable. Awkward, the whole thing, you know, one of those meals where everybody's trying and it's not working, and then we all went to bed, and my father came into the guest room after everybody was asleep, and trying to put this delicately, well, I'll just say it as I did in the book. I mean, he came into the room, it was dark, and he pulled the covers back from the bed, and he lifted my nightgown up and opened my legs and touched me with his tongue. And again, another instance which was completely shocking and which I wasn't expecting it. I mean, it wasn't that I wasn't expecting him to continue to pursue me sexually, but I certainly wasn't expecting it in that house. In taking that step, in having a sexual relationship with the only man that my mother had ever claimed to care about, really, I knew that I was taking something from her, and that, unfortunately, was important to me. Did you not have the desire yourself to sleep with him? Certainly, I was physically attracted to him at certain points. I think when we were kissing, and in the beginning, when it was sort of exciting and new, yes. The intercourse itself, I did not take very much pleasure in. Did you really perceive him as your father? I mean, couldn't he have been any 40-year-old man? Yeah, I mean, I don't think that this would have happened. I think that it is different than incest between a parent and a child who have grown up together, because we didn't have that familiarity. He wasn't the person who
changed my diaper. He wasn't the person who was there when I came home from school. He wasn't there at all. Were you happy during this period? In parts of it, the time. I think I was happy some of the time. I was completely, wildly miserable a lot of the time. There was a lot of keen unhappiness, I think because I was aware of how much I was hurting my grandparents, and even though I wanted to hurt my mother, I wanted some sort of... Yes, I wanted to hurt her. Still, it wasn't pleasant to hurt her, you know, because I loved her, and so to watch the effects. What effects did it have on her? I think that it really was something that destroyed my family, and that was hard to witness. So what did she actually do? She was miserable, and then she got sick. And she said it was my fault, and I was willing to believe her. You know, that was painful. She had breast cancer. Yes, yeah. And you know, it's interesting because my relationship with my father was over after my mother died. As soon as she died, it was over. So how did it come to an end? I finally said, you know, I want more of a life. You know, I want a life. I'm, you know, 25. You know, what if I want to have a life that's bigger than just you? And he said no. That if I were to continue in a relationship with him, it would either have to be all or it'd be nothing. And I could pick. And I said, well, I have to take nothing. Do you feel guilt? Do I feel guilty about the sex? I don't know. I mean, it's something that has changed my relationship to the rest of the world. I mean, because there's this definite line that we draw in society, and I stepped over it, and I can't get back. I mean, it's not, even though I no longer am incestuously involved in my father, I still am on some level colored or tainted by what happened. And I cannot go back to the same place that I was before. Ja, jag undrade förstås om pappan eller hon hade blivit dömd för det här, för det är ju förbjudet med incest, men fallet är preskriberat eftersom det har gått mer än 10 år. Man blir ju väldigt illa berörd, men det intressantaste tycker jag egentligen med den här historien är att det handlar egentligen om hennes mamma. Att hon älskar sin mamma men får inte henne, och då hämnas hon genom att vara ihop med... Det är sån här Oidipus. Ja, just det. Sån här klassiska Oidipus-konflikten. Mm. Jag tänkte på det här med moderskärlek. Du skriver ju så mycket om kärlek, men mig veteligt inte om kärleken till mamma. Nej, det har inte blivit av. Nej. Annars är ju italienare, jag hade Eros Ramazzotti här, han talade mycket om det här. Att för italienare är ju mamma, det är ju verkligen... På gott och ont kan man tillägga. Dyrkar du din mamma? Nej. Du har ett svenskt förhållande till henne? Ja, det tror jag. Ja. Du då, Jennifer? Mm. Är du... Ja, jag har alltid haft väldigt bra kontakt med mamma. Framförallt när jag flyttade från Göteborg till Stockholm. När du flyttade från henne? Ja, då fick jag extra mycket. Då blev jag så väldigt mån om hela familjekänslan. Och vi skulle hem och fira jul och liksom ville hålla samman alltihopa. Så jag blev den där vallhunden någonstans. Peter har ett fint förhållande till sin mamma. Ja. Eller är det bara en tv-gimmick? Nej, det är det faktiskt inte. Du hälsar till din mamma. Ja, och det var väl en tv-gimmick, men nej, vi har ett väldigt bra förhållande. Jag har inte haft någon annan. Mm. Det är vi två som har vuxit upp. Och hon har slitit, det vill jag lova, för att klara... Jag är henne tack skyldig att jag sitter här. Så. Mm. Nej, men vi har ett väldigt bra förhållande, det har vi. Vi åker utomlands tillsammans. Jag lurar iväg henne till Frankrike och till England. Och jag försöker... Så där. Vi trivs ihop. Mm. Så det... Jag har faktiskt pratat med henne idag för att höra om hon hade någonting att hälsa dig. Eftersom du håller på med henne så mycket. Ja. Hon sa att hon gillar inte riktigt den här frisyren. Nej, det gör ingen mor. Och det gör inte jag heller egentligen. Lite längre är den bra. Köta, ja. Okej. Okay. Mauro, du skriver ju väldigt mycket om kärlek.
och relationer. Yes. Hur mycket upptar det dig? Ja, jag vet, för mycket kanske. Jag vet inte. Men sen är det så att folk får ju en bild av att man går och funderar på sånt jämt. Och så är det ju inte, därför att det kanske snarare så att sanningen är att man skriver låtar när man har något att säga om det. Eller när man har någon obalans i livet överhuvudtaget, så är det lätt att sätta sig ner och vara kreativ. För det finns något så naturligt behov av det. Men när man är lycklig, mätt, nöjd och glad i största allmänhet, då kan man ju liksom gå ut och garva med polarna eller göra någonting roligare kanske. Nu har du i alla fall åstadkommit en ny yes. låt som du ska sjunga. Mm. Varsågod, säger jag. Under tiden så kan jag berätta att i nästa program möter vi Carl Bildt, Carola, Bryan Adams. Och så har jag träffat Frankrikes mest kontroversiella person, Jacques Vergès. Han kallas också för djävulsadvokaten för att han försvarar de som anses oförsvarbara. Nazister och terrorister och andra typer som till exempel den här schakalen. Men nu först ett långsamt farväl med hjälp av Mauro Scocco. Ett långsamt farväl.
Det är långsamt för dig.